Hej och välkomna till min balkong här i Västra Hamnen i Malmö. Och jag har fått besök idag av Stefan och Boel som jobbar på Mötesplats för seniorer i Malmö. Och vi ska prata lite om odling. Det är ju rätt tid för det nu, det är slutet av mars. Och först och främst så ska jag börja med min käpphäst och det är tomater. Man kan ju faktiskt ha tomater på sin balkong. Det beror ju förstås lite på vad det är för väderstreck. Just på min balkong så kommer solen här klockan 1. Och sen har jag sol rätt långt in på kvällen. Och det har visat sig att den dosen av sol räcker. Men har man en norrbalkong till exempel, då får man kanske ha någonting annat. Det finns mycket fina saker man kan ha där också. Då tänkte jag visa hur jag sår frön. Det är en helt vanlig sån här odlingsbox som jag haft i många år. Och den fyller man med såjord, plattar till lite grann. Och sen ska man då välja vilka tomatfrön man ska ha. Och det som är fördelen med att så själv, det är såklart att man kan välja vilka sort man vill ha. Antingen vill man ha bara små lågar som kan stå på ett litet bord. Eller också vill man ha tomater på höjden. Och det vill jag, för jag vill utnyttja luften här. Så jag har ungefär 2 meter höga tomater. Men då måste man ju då spjäla upp på någonting. Till exempel på långa bambukäppar. Så nu har jag ju beställt lite olika fröer. Och de sätter jag. Och ni ser här så är det numrering här. Så gör jag då en rad. Och sätter ungefär 5 fröer så på tvären. Och så måste man ju då skriva upp vilken sort det är. Så strör man lite såjord över. Och så har man förstås lagom fukt. Och så sätter man på locket. Och en lampa eller ett lysrör på. Och sen är det bara till att vänta. Gunnel, jag tänkte på den där odlingslådan. Har du den inne eller ute? Ja, det var en bra fråga. Det glömde jag ju säga. Den ska stå inne. Därför att tomater gror över 20 grader per år. Och därför ska locket vara på och det ska också vara någon sorts lampa. En riktig växtlampa eller ett lysrör av något slag som ska vara på här. Och de gror ganska snabbt och växer ganska snabbt. Och det gör ju att man kan så dem så här kring 1 april. Så tar tomaterna kanske 2 månader på sig som de behöver vara inne. Och sen kan man sätta ut dem. Ungefär då till 1 juni här nere i Skåne. Så nej, de ska vara inomhus. Och ifall man tycker att man inte vill skaffa sig en sån här låda som man kan ha i många år, så kan man ju använda lite av de här plastbitarna som man får med sig hem från affären. Den här är det redan hål i. Den här är inga hål. Jo, det är faktiskt hål i den också. I denna är det inget hål. Och det innebär, det är praktiskt, man kan ställa det var man vill, men man måste vattna lagom. Och därför har jag tagit fram den här. Därför att det bästa sättet är att vattna när man vill göra det så jämnt och lagom. Det är att använda den här. Jag använder väldigt mycket så att det här är lagom fuktigt. Man kan inte hälla på hur mycket vatten som helst när den inte har någon avrinning. Jag måste känna lite på tyngden och vet lite grann hur det ska kännas. Jag har provat och så lite blommor utomhus också. Så det är ju så att frön kan överleva i jorden när det är kallt. Då kan vi titta lite på resultatet här. Kan jag komma lite närmare? Sen är det lite ojämnt resultat. Och jag tror att det kan bero på att detta är fröer som jag har tagit själv. Och de har kanske inte varit så riktigt väl utvecklade. Men några kommer det bli. Och här har vi en som ni ser har kommit. Jag tycker det är så spännande att se vilken det är som har kommit upp helt utan luckor. Det är 100%. 100% uppgång. Och det är en liten blomma som heter Jungfrunid gröna. Och den är som ett
litet ogräs. Den har jag bara hittat och tagit vara på de fröna. Den har en väldig överlevnadskraft. Men det här är rosenskära, olika sorter. Och även om inte jag har mer än 4, 5, 6 så kommer det räcka rätt så långt på min lilla odlingslott. För de blir stora med tiden. Ja, det är tid att så dem nu. Är det blommor som bara är till friland eller kan man ha det kruka på balkongen? Den kan man ju absolut ha som krukor. Allting som man kan ha på friland kan man ju nästan också ha i krukor. Det är bra det att man får passa lite mer med vattningen. När det gäller tomater som du pratade om innan så får man ha stora spannar. De ska helst ha 15-20 liter svarta spannar. Och de blir ju helt fulla med rötter innan säsongen är över. Ja. Jag tänker lite här på jord och näring när vi väl kommer dit där. Hur är det? Tänkte jag, är det någon speciell jord till speciella till tomaterna och så vidare? Ja, jag kör alltid den bästa jorden jag kan hitta. Som till exempel en planteringsjord, det finns speciellt tomatjord. Ekologiskt ska det ju vara när man tänker äta det som kommer upp där. Vi diskuterade just här om man kan ta sina egna fröer. Och om man har ätit en jättegod tomat på hösten så kan man ju pressa ut lite kärnor. Och jag faktiskt brukar bara göra så här på ett hushållspapper. Och sen skriver jag då hög 2020 röd och så är den lite strimmig gult. Och den var väldigt fin förra året så den tänkte jag så i år igen. Och det går faktiskt att göra så här enkelt. Men vissa sorter får man köpa, som till exempel de här som kallas för F1 hybrider. De kan man inte ta för av själv. Så det är lite lurigt om man tar för av sådana som man köper i affären. Sen om ni nu är sugna på att få tag på fröer så kan man ju hitta mycket på nätet och där kan man precis välja vilken sort man vill. Och fröer är något av det mest perfekta man kan köpa på nätet, för då får man ett litet kuvert i brevlådan. Så lycka till med tomatodlingen!